Hej! I den här videon ska vi prata om ordföljd, påstående och frågor. Ett påstående, en fråga. Flera påståenden, flera frågor. Ett påstående är en mening som slutar med punkt, punkt. En fråga, en mening som slutar med frågetecken, frågetecken. Till exempel, ett påstående. Lena kommer från Spanien, punkt. Ett påstående. Nu bor hon i Sverige. Punkt. Ett påstående. En fråga slutar med frågetecken. Det kan vara en ja-nej-fråga. Bor hon i Stockholm? Bor hon i Stockholm? Börja med verb och man kan svara ja eller nej. Ja, nej, frågan. Eller en frågeordsfråga. Det är en fråga som börjar med ett frågeord. Frågeord. Var bor hon? Börja med frågeord. Slutar med frågetecken. Bor hon i Stockholm? Börjar med verb. Slutar med frågetecken. Ett påstående slutar med punkt. Frågeord. Det finns många olika frågeord. Här är bara några exempel. Vad? Vad gör du? Varifrån? Varifrån kommer du? Var? Var bor du? Vart? Vart ska du gå? Vem? Vem är det? När? När slutar du? När s tillsammans blir sh. När slutar du? Hur? Hur mår du? Hur gammal är du? Och vilken? Vilken stad kommer du ifrån? Det är bara exempel, exempel. Vi ska göra en övning tillsammans. Skriv punkt eller frågetecken. Punkt eller frågetecken, så är det ett påstående eller är det en fråga? Jag vaknar klockan 6. Börjar med subjekt. Slutar med punkt. Det är ett påstående. Regnar det? Börjar med verb. Det är en fråga. Frågetecken. Det regnar. Börja med subjekt. Ett påstående. Vad är klockan? Vad? Frågeord. Ett frågeord. En fråga. Bussen kommer nu. Börja med subjekt. Sluta med punkt. Ett påstående. Kommer bussen nu? Kommer, det är verb. Börja med verb. Det är en ja-nej-fråga. Nu kommer bussen. Nu, det är tid. Inte ett verb, inte ett frågeord. Det är tid. Påstående, sluta med punkt. När kommer bussen? När? Börja med fråge. Ord.
Sluta med frågetecken. Det är en fråga. Frågeordsfråga. Här har vi några påståenden. Vi ska göra frågor av dessa påståenden. Du är gift. Vi kan göra en ja-nej-fråga. Då börjar den med verb. Verbet är. Är. Är du gift? En fråga. Ja-nej-fråga. Det är fredag idag. Man byter bara plats, verb och subjekt. Är det fredag idag? Är det fredag idag? Ja eller nej? De läser en bok. Läser de en bok? Läser de en bok? Ja. Eller nej? Han talar engelska. Talar han engelska? En ja-nej-fråga. Talar han engelska? Ja, han talar engelska. Bra. Så nu har vi gjort frågor, ja-nej-frågor av dessa påståenden. Skriv rätt frågeord i luckorna. Det här är en lucka. En lucka, flera luckor, luckorna. Kommer du? Varifrån? Varifrån kommer du? Klockan? Vad? Vad är klockan? Vad är klockan? Fyller du år? När? Frågeord. När? När fyller du år? Tycker du om att göra på fritiden? Vad tycker du om? Vad tycker du om att göra på fritiden? Dag är det idag. Vilken? Mm-hmm. Vilken dag är det idag? Det blir en frågeord och dag också. Hela den frasen, frågefrasen. Vilken dag är det idag? Mm-hmm. Det här är frågeord. Studera frågeord. Gör frågeordsfrågor av orden. Skriv storbokstav och frågetecken. Frågeordsfrågor. Frågeordsfrågor börjar med ett frågeord. När skolan slutar. Frågeord när. Storbokstav. När. Frågeord. Verb. Subjekt. När slutar skolan? Frågetecken på slutet. Frågetecken. De bor var? Frågeord. Var? Bor de? Frågeord. Verb. Subjekt. Var bor de? Du, hur många har barn? Hur många? Vi måste också ha barn här. Hur många barn har du? Vädret, hur är? Frågeord. Hur är vädret? Hur är vädret? Vilken tid du till skolan imorgon kommer? Frågeord. Vilken tid? Verb.
kommer, subjekt du, till skolan imorgon. Till skolan imorgon. Vilken tid kommer du till skolan imorgon? I den här videon har vi studerat påståenden och frågor. Påståenden slutar med punkt. Frågor slutar med frågetecken. Vi ses i nästa video. Hej då!